Uppgift nummer 5. Morfar Sven har satt in 1000 kronor på ett bankkonto varje gång som hans barnbarn Martin fyllde år. Första insättningen gjordes när Martin fyllde 10 år och den sista när han fyllde 18 år. Så här är det 18 år och här är det 10 år. Inklusive vad heter det nu då? Inklusive när han fyllde 10 år så har vi n är lika med 9. Så det första, den sista menade jag, måste vara 1000 multiplicerat med 1,025. Aha, det ser, vilket belopp fanns på kontot efter sista insättningen om räntesatsen hela tiden var 2,5. Det är därför jag har 1,025. Och på till 0, därför den har inte hunnit tjäna pengar. Han har nyss lagt den, satt den. Okej, det betyder att här, den har hunnit tjäna lite pengar. Och på till 8. Så. Men det är exakt samma princip att räkna S av n är lika med A multiplicerar med K upphöjt till n subtraherar med 1. Dividerar med K subtraherar med 1. Vårt A är inte det första insättningen, men den sista istället. Så vårt A är 1000. Sen har vi K som är 1,025 upphöjt till 9. Vårt n är 9 där. Subtraherar med 1. Dividerar med 1,025. Så trär med. Så har vi 1000. Multiplicerar med 1,025. Och på till 9. Så trär med 1. Dividerar med 0,025. Så vi multiplicerar den med 40. Då har vi 2,5, 0,25 gånger 4. Den, och sen 0,25 gånger 4 blir det 1. Så har vi 40,000. Multiplicerar med 1,025 och på till 9. Så drar vi med 1, dividerar med 1. Så har vi 40,000. Multiplicera med 1,025 upphöjt till 9, subtraherar med 1. Så det ska vara 9,955 ungefär. Femtiofem kronor. Pratar vi om kronor här nu.